Tjenare och hjärtligt välkomna att vara tillbaka då. Ja, varför inte starta fredagen med en liten muppemek? Men jag råkar visst skära mig på något såg jag nu. Jag vet inte vad bara. Det kanske var när jag satte fast det där fina spännbandet där. Ja, det var ingen höjdare. Ja, så är det ibland. Ja, även jag läcker som en gammal äcklig B18-motor. Jag vet inte, men det skar rejält här ser jag. Ja, det går över imorgon. Vi slänger på ett plåster och hoppas på det bästa. Förut tål vi lite eltejp, men ja. Jag har bara, det var nog kanske att jag skar mig när jag satte fast det där spännbandet där. Måste det ha varit. Men här har jag haft det en förut så att man kan ju lika gärna ta bort den också. Men sen har vi ju tappat bort nyckeln till låset på den. Så det är lite synd, men den får vi ta. Vi får lösa, jag tänkte att jag ska ta gaffel och framhjul och grejer. Vi hämtar den 13 då. Det borde ju passa till någonting känner jag. Nej. Det gjorde det inte. Tänkte vi lossar styret och så tar vi ner gaffel. Kan jag dra ur den. Hela den och sen så tar vi bort hjulet och sånt sen då. Tänkte jag. Det blir bra. Det var en insekt där också såg jag. Vi hämtar den och så får vi hämta en liten spärrsats tror jag. Nej, vi hämtar en insektsnyckel istället. Det blir bra. Jättekonstigt. Jag hade 11, 12. 11 då. Det var lite udda skruv. Det var udda. Jag kunde kört med mutterknacken också, men jag gör inte det. Tänkte jag skulle vara rädd om mätarhuset och den här biten. Faktiskt. Alltså jag har inte en aning. Ska det sitta sexkantskruv eller ska det sitta insektsskruv? Det kan man ju undra. Jag tycker inte sexkantskruven är så snygga, men det är nog säkert sexkantskruv. Eller? Jag tror faktiskt det. Så ser jag om jag kan ha det från andra hållet här istället. Då slipper jag stå i vägen när jag skruvar. Jag så zoomar vi in lite där så där. Ja. La. Och jag kommer sätta dit nya skruv så att ni behöver inte vara oroliga. Jaha, den sitter i själva hållaren till den här också. Det är hastighetsmätaren. Det är ju skönt att den sitter kvar. Sen kan vi ju testa om den funkar då. Det är en helt annan femma om man gör, men där vi bygger. Aha, det sitter så. Ja. Trevligt. Här ligger det lite tåtar och grejer. Men huset är ju faktiskt helt okej. Vi tar bort lampan också. Men det är väl inte 11 ändå. Nej, det är något helt annat. Tar vi upp den här ljusomkopplaren ligger ju här också. Så att den kan vi plocka bort. Vi kopplar ur alltihop här. Vi kopplar ur alltihop. Det är lika bra. Men gud vad du satt då. Kom igen. Det var
eveten kontakt. Och där måste ju då vara belysningen till hastighetsmätaren. Så. Det här är faktiskt lite kul. Det är ju så, allting är så litet. Jag är inte van vid det riktigt. Det är nog en sån. Det ser ut som att den är tvådelad. Den distansen där. Så där får man nog vika undan lite för att få dit den. För att få ur den. Ser så ut i alla fall. Det är ju att han sitter ju. Eller är det bara att skruva ut den eller? Nej. Men det ser så ut att den är tvådelad. Den ser faktiskt tvådelad ut. Där sitter en liten plåtflärp på något slag. Den får hänga där så länge. Samt en 12-13 led där också. Kanske vi kan kroka den lampan med det. Det hade varit trevligt. Han var röstig då. Han var en röstig skruv. Så. Stoppar jag tillbaka de skruvarna i det. Så tappar vi inte bort dem. Oh! Så. Den lägger jag på bänken här borta. Så inte jag tappar den i backen så han går sönder. Det är lite synd. Här har vi några insektsflöjtar med 10 i botten. Hämta en 10 nyckel också. Nu får ni ursäkta om jag springer fram och tillbaka lite. Men behöver hämta lite verktyg som sagt. Här sitter insekt. Det tror jag absolut inte är original kan jag säga. Jag tror inte det. Det ser ut som en sån här möbelskruv som man har när man sätter ihop en Ikea-säng. Kan vara en sån. Det sitter ju faktiskt ett Cupini på. Det är nog ett av mina favoritstyren faktiskt. Alltså Cupini kan du ha till nästan vad som helst. Och du sitter bekvämt. Och den biten. Så nej, Cupini-styre är ju det bästa alltså. Finns nog inget bättre styre tror jag inte. Cupini mellan. Låg är för låg och hög är för hög och mellan är precis perfekt. Så. Ha! Här har vi dem. Men möbelskruven vill jag inte ha. Så. Styret borta. Och det kommer jag inte använda. Jag kommer nog faktiskt inte skicka iväg och kroma det här faktiskt. Men oj, det var en rejäl insekt där. För jag vet att man kan dra ut hela gaffeln så. När man har tagit bort överbryggan, lossar den, då kan man dra ut gaffeln och så kan man sätta upp den i skruvstycket eller något sånt där. Här har de gjort något styrstopp där också. Hemmagjort. Svetsat. Det får vi slippa bort och göra så att det ser ut som det ska göra. Så tänker jag i alla fall. Det var en rejäl insekt du. Jag tror inte jag har så stor insekt faktiskt. Så jag tror det kommer gå ut till en rörtång där. Och sen hade vi... det här är inte bra alltså. Jag vet det själv att det här är inte bra att göra så här. Men har jag ingen insekt så får jag ju ta vad jag har så att säga. Nu gör vi så. Sen kan man faktiskt använda sig av stoppet där. Den satt lite då. Den sitter lite. Den satt hårt. Kan jag säga.
den kan inte vara vänsterhängad eller? Nej, det kan den inte vara. Nej, det kan den inte vara. Nej, han flyttar sig inte alltså. Nej, den sitter lite. Jag ska hämta nycklar till de andra grejerna. Jag tror det kan vara en 18-19 där någonstans. De där, så de verkligen sitter så hårt. Ja, den satt inte hårt alls. Det är de som går ner till fjädrarna vet jag. Jösses vad den gick tomt då. Lite kul ändå. Grejer med moppe så här. Det är inte varje dag man gör. Oj, och kameran har fått sig en liten törn där. Det är faktiskt inte varje dag man skruvar med moped. Det är det faktiskt inte. Men så vi spara. Lägger vi in det här. Men det känns som att hur kommer det sig att den sitter så förgrömmat? Alltså det är ju en rejäl. Den låser ju liksom bara svingen eller? Nej, inte svingen är ju där då, men gaffel. Så, nu har vi de två brickorna där också. Så, men den där sitter alltså. Har jag inget så stor insekt som den. Tror inte det alltså. Den behöver vara gigant. Alltså 12 är det största jag har. Det är den är också för liten. Nej, vi får köra med rörtång helt enkelt. Igen då. Vi får ta i lite hårdare då. Det kommer få bli en ny sån. Tyvärr. Jag ska testa och dra något andra hållet. Nej, den är bomfast där. Han har faktiskt bestämt sig för att han ska vara där. Nu kommer han. Den satt lite. Men det får bli en ny där sen. Jag gillar inte när det är såna här repor i. Men det är synd. Jag måste fixa en sån insektsnyckel. Det måste jag. De är jättefinhängande de här. Så. Titta. Här kom den. Och sen har vi här då. Här är själva låset då till framgaffeln. Den tar jag med rörtång. De här ska inte sitta så jäkla hårt. Jag gjorde den också alltså. Han satt lite då. Den här går nog tomt hela vägen. Vi lägger på lite spray på den. Jag får ta fram lite X40 från mina gömmor för det. Som sagt min sista flaska. Jag är rädd om den. Så. Det hade varit skönt att få ner själva framgaffeln.
Börjar gå lite lättare faktiskt. Men inte lätt nog. Det ser ut som en låsring där, men det kanske inte är. Jag ska testa och dra åt lite och se vad som händer. Den har nu suttit där väldigt länge kan jag säga. Den har suttit där. Nu kan man ju till och med, alltså de här ska gå, att man liksom snurrar på dem jättefint. Och det här är nog en, ja precis. Jag misstänkte att det var en gummi. Så ja. Så. Sitter med gummi där. Så, trär man över lite försiktigt bara. Så. Så där. Jag tror faktiskt jag får värma på den lite. Jag tror jag faktiskt gör det. Sen är det ju så att lagret kommer ju få lite stryk, men jag tror det underlättar faktiskt. Så. Jag värmer inte jättemycket för det är ju liksom kanske lite värme och så lite export. Det gjorde mycket susen. Nu börjar det gå lätt. Skulle jag nu gjort så här att jag hade lagt på X40 och så hade jag gått in och så hade jag gått och lagt med sövet. Sen hade jag gått ut imorgon och då hade jag kunnat lossa den här. Nu kommer lagren, ja. Nu kommer en till. Det är de som ligger i botten där. Jag är inte ett minsta orolig för jag vet att det är lager. Jag kan inte ta i den bara för den är varm. Nu ska vi se, nu måste jag hålla emot här bara. Så. Jag vet ju att jag har värmt på den så att jag vet ju att den är varm. Så ja, nu regnar det ut lager. Och där kommer den. Och där kommer det mer lager. Titta. Så. Örn. Så där. Var framgaffeln borta. Jag lägger ner den försiktigt där så. Så. Det var framgaffeln borta. Ja, häftigt. Ja. Vi kör vidare. Har vi en liten 6-voltare här, ett litet signalhorn också. Satt en mutter på baksidan. Kan det vara så illa? Kan det vara så illa att det gjorde det? Jajamän, klart det gjorde. Och det var en 11.
Det är lite som... Alltså du kan ta fram tumverktygen igen. Så. Så ja. Och sen kan man ju alltid önska att de går av. Men inte den här. Han var bestämd. Den här ska du få ta i på. Jajamän. Gör vi det då? Här ser ni att det är en liten grisknorr där med just med styrstoppet där. Det ska vi fixa till. Jag tänkte så här att när jag plockat isär ramen får jag slipa den. Och så jag får inte in den tyvärr i blästerskåpet, det får jag faktiskt inte. Men jag tänker så här att jag får slipa istället. Med sandpapper och det som hör till med själva slipningen. Så jag tänker att om jag undviker att skada ramen så mycket så kommer jag nog att komma undan med en hel del slipning tror jag. Men gud, vad du var evigheten. Han gick verkligen tungt hela vägen ut. Så. Så gör vi. Signalhorn. Lägger vi där. Så. Här har vi mer lager. Jag kommer plocka upp dem sen, jag lovar er. Så. Nu har vi ett fäste här och men här sitter ett fäste som har gått av. Jag vet inte vad den gör för nytta men. Så. Jag fortsätter bakåt. Jaha, det var en fyrkantig mutter på baksidan. Jaha, kan det vara 15 tror jag? Kan vara 15 om man får dit den på den fyrkantiga muttern där. Jajamän. Så har vi bort fästet till motorn. Övre fäste. Men den muttern som satt där, det var en fyrkantig mutter. Jag tror han faktiskt var svetsad där. Så. Känns som en sån här svetsmutter. Kanske man skulle kunna svetsa dit. Kan man bryta så ja, precis. Så. Här har vi ett stort kablage också. Så. Då rycker det ändå om kontakterna här så får vi bort det där så. Så. Och det är bara en jord. Mr. Postman. Det är bara en jordkabel som sitter kvar i chassit här. På denna sida. Så. Då har vi den. De två. Gör vi så istället. Så. Vet vi vart de som var sen. Tappar vi inte bort något.
Och här har vi en sockerbit med 2 svarta på. Så. Nu får vi ut hela kablaget här. Så. Komplett kablage. Sparar vi det upp. Så vi är det rent. Plastkåpan är ingen fel på. Här sitter en jordkabel eller något. Så. Så där. Nu sätter jag stopp. Ja, jag ska fortsätta imorgon igen. Nu har jag lite att göra. Jag ska plocka isär framgaffeln. Blästra fälgen, ta däcket, göra rent allting. Och så sen när jag har fått i ordning på den, då ställer jag undan den så den är klar för att bara bulta dit. Och så tar jag svingen, bussningar, stötdämpare, skärm. Så gör jag resten här nu. Och så måste jag skära bort en himla massa svets som är runt själva kickbryggan här. Alltså visa er. De har svetsat väldigt mycket här i alla fall. Och det måste jag ta bort. Jag ska gå bort och titta. Så vi se. Här har de svetsat i väldigt mycket. Där sitter det i alla fall en originalbult fortfarande kvar. Och sen, men jag ska skära bort allt det här. Så jag får stock så det blir original där igen. Som sagt. Och sen har jag då tagit bort. Men jag lägger dit ett nytt lager där. Och sen är det den här som inte var så sexy. Tycker inte jag. Så den ska vi göra en ny. Jag tänkte jag gör den utan massiv fyrkant istället. Så den blir snygg. Ja. Ja. Men ja. Jag fortsätter imorgon helt enkelt. Det får bli lite fortsättning på den. Lite fortsättning följer på Moppemek del 2 där då. Som den här kommer bli. Sen har jag ju faktiskt. Den där fungerar nu i alla fall. Jag åkte faktiskt till Blåa varuhuset och så köpte jag en sån här vajer. Reparationskit vajer. Och så fixade jag ihop det. Så nu funkar gasen igen. Fast det är väldigt dålig batteri i den dock. Hör ni va? Så det är inget bra batteri i den. Så att jag sa till ägaren du får skaffa ett nytt batteri till den. Fast då sa jag till henne att han kunde öka. Det så egentligen var 4 ampere i den där. Men släng i ett 9 eller något så blir det mer fart på det. Ja, men lite kul. Det Moppemek. Från allt, där kom det ett lager till. Och här står en ljusblå. Ja, han får stå inne. Kombin får stå ute. Fast jag tog ut den förut. Startade den och så tvättade den lite och så körde in den igen. Ja, den går så fint så. Yes. Ja, så är det. Ni får följa med på den där muppen nu då. Ett tag. Tills jag hittade ett nytt projekt. En ny bil. Men önskar en riktigt fin och trevlig helg i alla fall. Så hörs och syns vi. Adjö mina vänner. Gör då.